Gunnar Plysch, välkommen. Jag hade tänkt så här att vi skulle titta på dina dikter idag. Ska vi titta på mina dikter? Ja, visst. Ja. Ser du dem där borta? Ja, titta! Ja. Ja, det var det. Hur har jag klarat av det också? Hör du hjärtan, lilla? Ja. Jag hade tänkt så här, att jag skulle fråga dig om det fanns en liten chans för mig, va? Att få framföra ett av mina små alster här. Ja, det är klart. Det är en liten sak som jag faktiskt också har tonsatt, förstår du? Din gamla knasög. Du är hopplös. Är han inte fin, tycker ni inte? Åh, vad härligt. Då improviserar vi lite, Gunnar. Ska vi se, orkestern bakom hjälper dig. Och så kilar jag förväg och sätter på lite ljungte. Hejsan. Jag kommer idag, för jag vill bli en del av dig. Borås, Borås, i postorderskor och Algots kostym gör jag entré i stora stan.